Först ut är Christopher O'Regan, författare och historiker som berättar om germanerna. En gång i tiden, för inte allt för länge sedan, så kom våra outsägliga genier till skolpolitiker på idén att man skulle ta bort historia som kärnämne i skolan. Det var kanske inte en allt för lysande idé. Vid ett tillfälle så hörde jag en ung man lovorda Karl XII med orden: Kalle Dussin, han var grym, han krossade kommunisterna. Därför är Tore Janssons bok av stor vikt. I germanerna, myten, historien, språken, så bjuds vi på en hisnande resa tillbaka till Europas gryning och till de mytomspunna, ofta misstolkade och många gånger också missbrukade germanerna. Men den här boken är inte bara rasande intressant, den är också oerhört viktig därför att den visar oss idag hur oerhört farlig okunskapen kan vara och vilket lätt antändligt ämne historia är när det hamnar i fel händer. Och sen slutligen, förlåt alla skönlitterära författare och skönlitterära förläggare och vurmare av skönlitterär litteratur. Den här boken visar också att det faktiskt ligger någonting i det slitna gamla uttrycket att verkligheten överträffar dikten. Hanna Stjärne, chefredaktör som suttit i juryn för både Guldspaden och Stora journalistpriset, om mannen som slutade ljuga. Kolla aldrig en bra story. Det är ett uttryck som journalister använder ibland med självironi. Desto större är bragden hos dem som faktiskt kollar de där historierna som vi trodde att vi visste allting om, som Hannes Råstam och Dan Josefsson. Den som utövar makt, den påverkar alltid människor. Den som utövar makt måste alltid tänka på det. Inte minst den som gör anspråk på makt över din tanke och över dina minnen. I thrillerspännande vändningar tar Dan Josefsson oss med på en skarp och klargörande resa. Ända in i tanken hos mannen som slutade ljuga om att han var seriemördare. Och hos dem, hos den som skapade storyn om honom. Och han blottlägger psykiskt maktutövande av det mest märkliga slag. Makt över din tanke och över dina minnen. Utan personer som kollar makten kan den bli livsfarlig. Utan personer som kollar makten hade Sveriges kanske största rättsskandal aldrig avslöjats. Dan Josefsson kollade det som såg ut att vara en bra story och fann en ännu bättre. Karin Götblad, tidigare länspolismästare med ett spirande intresse för trädgård och lantliv, om självhushållning på Djupadal. Självhushållning på Djupadal av Marie och Gustav Mandelmann är en alldeles utomordentligt rolig och kunnig och inspirerande bok. Här kan vi lära oss hur man håller djur och odlar ekologiskt på familjenivå. Boken ger massor av enkla och smarta tips och idéer. Hur du gör din egen korv, hur du gör ditt eget te, bygger en vedstack, slaktar ett får, odlar utan att gräva. Hur du blandar till huslera, 3 hinkar grov sand, 1 hink lera, 1 hink komockor, 1 hink hackad halm och vatten, och sen är det bara att börja rappa sitt hus. Det finns också tips om hur man lagar olika saker när det går sönder. Alla som har bott på landet vet hur jobbigt det är när grejer går sönder hela tiden. Stängslen rasar och sågen inte sågar. Det här tror jag är ett ämne för en helt egen bok av familjen Mandelmann. Och författarna varken överdriver eller moraliserar. Självhushållning är såklart mycket besvärligare och många gånger dyrare. Men bra att kunna när välfärdssamhället kraschar, tänker jag. Och många människor
söker redan nu andra upplevelser än shoppinggallerior och konsumtion. Det här är boken för alla dem och många fler. Och själv ser jag fram emot sommaren. Då tänker jag och barnbarnen bygga upp ett eget husapotek och göra vårt eget örtsalt. Och vem vet, vi kanske skaffar två hönor också. Paul Hollander, filmkonstnär och tv-producent om 438 dagar. Ja, det känns kanske nästan extra allvarstyngt att presentera den här boken idag med tanke på att vi precis har nått som nyheten att två svenska journalister har förts bort i Syrien under dagen idag, under oklara omständigheter. Oavsett hur man arbetar som journalist i en konflikthärd så är det naturligtvis farligt och viktigt. I det här aktuella fallet så är det tydligen så att de var på väg hem efter fullgjort uppdrag och blev tillfångatagna. Mer vet vi inte om det. Men då till 438 dagar. Som västländsk journalist med mediekanaler breda som en femfilig motorväg kan man ändå stå maktlös inför uppgiften att skildra vad som sker bakom kulisserna i ett internationellt bolag som till exempel prospekterar efter olja. Det kan då till och med tyckas lättare att försöka ta sig in i den totalitära regim där samma bolag köpt sig möjligheten att verka. Antingen får man artigt ansöka om visum och får då en hemlighetssäkerhetspolis tilldelad till sig som tolk och kanske ytterligare en som chaufför. Eller så får man ta chansen att resa in utan tillstånd i hopp om att kunna röra sig friare. Martin Schibbye och Johan Persson valde det senare. Genom deras detaljerade skildring av hur denna plan gick åt helvete så sipprar en fruktansvärd världsbild fram. Jag själv har åkt iväg på två resor där jag hållit god min och intygat inför mig själv och min familj att det absolut inte kommer att ha någon fara för mitt liv. Men det har ändå prydligt lagt ett dokument på skrivbordet i datorn som om man öppnade det skulle visa sig innehålla mitt testamente. Oavsett vilken historia de här killarna fick med sig hem så de värda alla vår uppskattning. Tack för era 438 dagar, Martin Schibbye och Johan Persson. Victoria Strand, överläkare och talesperson för organisationen Ship to Gaza, om spår. Hur högaktuell kan en 12 år gammal historia bli? Just när Lena Sundströms bok Spår dimper ner så får vi kännedom om omfattande avlyssning och svensk samarbete med utländsk makt långt från insyn och från demokratiska beslut. Spår är en vansinnigt spännande historia, en sann historia om tre grävande journalister som med uthållighet, kreativitet och civilkurage rekonstruerar ett osannolikt händelseförlopp. Verkligheten överträffar dikten. Det är också en historia om två människor, två oskyldiga människor som utan rättslig prövning förs bort av CIA, bort från familj, bort från barn, till fängelse i Egypten och tortyr. Och när detta uppdagas så händer absolut ingenting. Ingen ställs till svars för det beslut som en gång fattades. När jag läser den här boken så tänker jag att vi alla, du och jag, har ett alldeles personligt val. Vi kan välja om vi vill se eller om vi vill blunda. Spår en hyllning till dem som vill få oss att se. Till de journalister, de visselblåsare och de medborgare som vågar stå upp för demokrati och mänskliga rättigheter. Läs spår. Tack. Aron Andersson, friidrottare som bestigit Kebnekaise i rullstol och cyklat Täby-Paris med bara händerna. Om expeditionen Min kärlekshistoria. Tack. Boken Expeditionen är verkligen en kärlekshistoria. Men inte bara en kärlekshistoria mellan Nils Strindberg
och hans Anna, utan även en kärlekshistoria mellan författaren Bea och Andreas expedition. Och jag har alltid fascinerats av de här personerna som tar saker och ting till sin spets. De här personerna som bemästrar någonting, personer som Albert Einstein, Steve Jobs och Tiger Woods. Och det brukar sägas att det tar ungefär 10 000 timmar att bemästra någonting. 10 000 timmar av blod, svett och tårar. Och det är verkligen de 10 000 timmarna som Bea har lagt ner. Hon har vänt på varenda liten sten, varit i varenda litet arkiv. Och jag har till och med utbildat sig till läkare bara för att kunna förstå historien lite bättre. Och för mig är det det som gör den här boken så fantastisk. Inte bara att man får följa André-expeditionens väg över isflaken och hela spänningen kring det, utan även att man får följa Beas fantastiska berättelse och hennes nästan maniska strävan efter att lösa den här gåtan. Och enligt mig är det det som gör den här boken så fantastisk.